Jag vill bo i en svamp, annars får jag kramp. Bam, bam, bam. Jag vill bo i en svamp, annars får jag kramp. Hallå där! Det funkar ju galant. Är det på? Är vi live and direct right Vi är now? live. Hallå, där har du inte fixat ditt jobb. Oh my god, jag hör varenda andning. Åh nej, så jag. Det här klarar jag. Vad är det som låter? Okay. Men Sara, det är jättestarkt. Nu. Välkomna till sanningens mammor! Gud, jag har alltid haft lite problem med den här om jag ska vara ärlig. Alltid, de 6 gångerna jag har varit här. Eller 5. Mikrofonen? Men den, alltså jag måste liksom sträcka mig bort nog lite. Men du kan väl flytta din... Stol? Förstår du vad jag menar? Det var så bra. Hur mår du idag? Jag mår bra, jag är fett trött. Dock somnade jag 8 igår kväll. Vaknade när du smsade mig den 10. Somnade direkt efter. Alltså jag svarade typ i sömnen. Somnade, vaknade 12. För jag somnade på soffan. Sen så drog jag min kos ner till sängen och bara sov hela natten. Ja, fan vad härligt. Det var riktigt skönt. Om ändå liksom, säger jag. Men jag har haft en hektisk dag. Med projekt som jag inte kan säga än. Kommer ut 2017. Dagen började alltså 9, slutade 6. Vad hände sen? Ja, jag drog hem, käkade wok. Oh my god, trodde hon var fancy. Det var alltså äggnudlar som jag stekte. Helt enkelt. Vad gott, jag är så hungrig. Hur mår du idag? Jag mår som man kan må ibland. Inte så bra. Nej, men jag vaknade och kände bara nej. Kände jag. Och jag har känt så ett tag. Det är jobbigt. Jag vet inte, det tror jag har sagt tidigare i podden. Jag drabbas av så jäkla mycket ångest hela tiden på sistone. Alltså jag ligger verkligen sömnlös om nätterna och bara har panik över så mycket saker. Och är stressad, extremt stressad över jättemycket grejer också. Och kan liksom inte sluta tänka på det. Och sen i morse när jag vaknade så kände jag bara fy fan. Det är också extra jobbigt för att när man vänder på dygnet. Precis. Då blir det ju ännu mer jobbigt. Ja. För saker som kanske, nu har jag sagt jobbigt för 3:e gången. Jobbigt på dagen blir ännu värre på natten. Exakt. För då är man helt själv, liksom ingen vaken. Varje timme kryper sig på. Man får mer ångest på natten. Så är det verkligen. Men det värsta är ju när man sen vaknar på morgonen och fortfarande har samma ångest. Usch. Det är ju det jobbiga. Då, liksom, för jag håller verkligen med dig. Att känslorna bara tar över som mest. Alltså, när det är mörkt. Ja, men när, gud, på nätterna. Liksom. Fast det är bara någonting med själva natten. Det har egentligen inte med att det är mörkt att göra. För att fan, det är mörkt hela jävla dagen ändå. I princip. Ja. Men det är så natten, den är obehaglig. Den kryper sig på. Fast hade det varit ljust på natten. Ja. Alltså, då tror jag inte att... Ja, det är mörkret. För man känner sig ensam. Det känns lite så här dystert. Lite läskigt kanske. Jag vet att mörkret absolut också är en bidragande faktor. Nej, men så det men sen försöker jag väl kanske intala mig lite också. Bara nej, men det är bara vintern. Det är vintern. Alla blir deppiga på vintern. Lalla. Och jag tror väl någonstans att det stämmer också. Eftersom att på sommaren lever man ju med... Det är väl också för att det just är ljus hela tiden. Det är varmt. Det finns mycket att göra. Man kan liksom sitta, man kan vara ute. Man behöver inte vara så himla, man är inte så begränsad liksom på sommaren egentligen. Men jag tror människor inte är menade för att leva så här. Jag menar, vad gick snett i evolutionen? Vad var det för neandertalare som bara, guys, vi drar upp till Norden där det är svinkallt. Så kan vi frysa ihjäl. Vem kom på den tanken? Vem tyckte att det var en bra idé? Det är också det jag tycker är jobbigt liksom med skolan. Att jag har halvåret kvar. Har mycket att göra faktiskt. I och med att jag inte mådde jättekul i 1-2. Och det stressar mig ju jättemycket. Och det är ju just det. Lite så här, nu ska jag ta mig till skolan där jag inte mår så bra. Och jag ska göra det här och det här och det här. Och det är den grejen, det är typ den biten jag tycker är jobbig egentligen. Att behöva, när det är vinter, att så här, behöva ta sig dit genom slask och äckligt väder. Eller ställen man inte ens tycker om. Exakt, kyla. Då är det klart att man ligger kvar i sängen. Det passar en ju mycket bättre. Det gör ju det. Det gör ju det. Man har ju pratat med någon lärare. Nej.
Alltså, Skolsköterskan är ju ändå bara i skolan 10 minuter i veckan. Exakt, så jäkla sant. Alltså, Man bara, har du tid till mig eller? 10 min i Bara, veckan, nej, det är precis så det är. tyvärr. Jag bokades upp för 6 veckor sedan, förstår du. Jag hoppas det blir bättre. Du kan köpa en sån här, eller jag kan köpa det till dig i julklapp. En sån här härlig UV-lampa. Alltså inte en sån som du blir bränd i ansiktet av. Utan bara glatt ljus. Men vet du vad jag såg? Så vi kan Det sola finns i. en lampa. Man är 2 personer så har man varsin. Och det är så här, det kan vara liksom 5000 mil bort. Så kan du sitta där och så fort när lampan lyser upp betyder det att den personen tar på den. Men gud, hur fint är inte det? Förstår om vi skulle ha sådana lampor så bara vart du än är i världen. När du tar på lampan och så kommer den lysa upp i mitt rum. Då ser jag det. Så här, nu står Sara och tar på lampan. Då kan jag också gå fram och så kommer den lysa för dig. Alltså jag börjar nästan gråta det. Jag tycker det är så det är fint. så fint. Ja, jag tycker verkligen att det är fint. Men är det här på riktigt? Ja, jag såg det. Jag såg en väldigt seriös artikel. Tror du på allt du ser? Nej men, fuck off. Men det är så mysigt. Du ska vi tänka på varandra. Jo, men alltså, Fast jag tycker det är fint. jag hade bara tap it. Ja, du hade varit så disco. jäkla jobbig. På morgonen hade du hållit på liksom. Men fast jag vet att du hade packat ner den här lampan i en kartong 3 dagar efter dens ankomst. Men det är för att du är så jobbig, fattar du väl? Men du är en härlig person att reta. Och hur kommer det sig? Vad är det Men jag du tycker retar ju är bara kul? folk jag älskar. Ja, fy fan, det är sant med dig faktiskt. Ja. Jag är en liten retsticka tyvärr. Det är ju sen gammalt. Så ni vet, retar hon inte er, älskar hon inte er. Det är den, okej? Okej, lyssna på henne nu. Åker du bort någonting i vinter? Nej, du ska ju flytta. Ja, precis. Jag ska flytta så det kommer ha så mycket med det. Men jag ska ändå roadtrippa lite i Svedala med familjen. Vi ska besöka farmor och farfar och mormor. Men och gud lite så släktingar. härligt. Och ni brukar ju fira jul hemma. Men i år blir det ingen brakans jul hos familjen Gatå. Nej, men det är för att min familj är Grinchen. Tyvärr. Du har inte ens en gran hemma. Jag är inte ens... Alltså, du påminner mig inte. Alltså, jag tycker det är jobbigt på riktigt. Alltså, det här med gran tycker jag är jobbigt. Det tycker jag är jobbigare. Alltså, det sjuka är, jag låg faktiskt och tänkte på det igår kväll. För jag kan inte släppa det. För pappa tycker det är super... Alltså, han är ju överlycklig över att vi ska flytta. Det är så jävla kul. Nej, men för han, eftersom att vi har visningar och sånt nu i vår lägenhet. Det är därför vi inte har liksom tagit fram allt julpynt och sånt. Ja, det är no use for it. Nej, men exakt, det är ju bara fett onödigt liksom. Och så, ja. Och så här kan det se ut på julafton i den här lägenheten. Ja, men- kan man ställa en gran där? Nej, men är det inte lite fint då? Vadå? Alltså, det är ju absolut säljer inte den ju. konstigt. Nej, jag tycker inte heller det. Men pappa lever ju. Han älskar det. Han tycker det är underbart. Alltså, att han faktiskt har en anledning. Alltså de 3 senaste åren har ju han bara, men hörni, jag tycker vi skippar gran i år. Jag har ju börjat gråta. Alltså på riktigt börjat gråta. Jag är helt, Ja, men det vet jag. helt 100% seriös när jag säger det. Och bara, du är fucking Grinchen pappa, jag är så trött på det här. Nej, inte trött på det här. Men det har alltid blivit en gran ändå. Men nu har inte det. So they wanna get to know me, do they? They wanna spend a little quality time with the Grinch. Vi ska fira jul hos min mormor och hon bor bara 20 meter bort typ. Så att det är ju hemma. Men jag hoppas, om inte hon har en gran. Jo, men det har de väl. Någon liten plastgran typ. Men vi har ju en plastgran. Fast våran plastgran är åtminstone grön. Nej, men de är Folk som bara, silvriga. vita! Oh my god, ni kan ta julen och dra. Ja. Ni Så kan jävla faktiskt ta eran jul och dra. Och jag tycker även att ni med silvriga och jag ryser. Silvriga och vita detaljer i jul. Alltså absolut om det är några grejer som är det. Men att liksom bara inreda med det är så jäkla ratchet. Nej, men man kan ju för sig latcha till det och bara rosa gran. Fast då känns det som att, då känns det som att så här, men var är julen i det? Nej, men det är det jag gran? menar. Det känns som en så här strippergran typ. Verkligen. Men det är det jag tänker också så här. Okej, inte nog med att den är rosa, så är den även i plast. Alltså man förlorar ju helt den här julkänslan för julen, alltså det är ju, men det känns som en skoj, det känns som en skojgran på det. Alltså, jag skulle kunna haft en rosa gran och bara vad? Alltså förstår du? Nej, fast Sara. när någon köper en silvergran och bara det är snö på den.
Nej, hon bara, det vet jag inte med. Men du förstår ju tanken. Om du ska dra det så långt att du ska köpa en vit plastgran, då kan du fan ta det till en rosa. Vi har haft en plastgran, den... Med en liten, stor, mellan... Nej, men den är mellan liksom. Alltså, så här, en gran. Mellan liksom. Ja. En gran. Nej, men är det en julgran? Ja, men det är ju gran. Nej, men det En är champagne? ju... Nej, du är så... Det är skicklig fin. Nej, du är så skicklig dålig på norsk. Men tyckte du att det där var bra? Får jag fråga dig? Nej, men jag sa inte att jag var bra, jag sa att du var dålig. Kan inte du säga, du är min bästa vän igen, som du sa att det var så jävla kul. Vad sker med det? Det var bra. Det var bra. Jag har ju tyvärr börjat kolla på Skam. Det var ju min bästa vän. Som sa att jag skulle göra det. Ja. Jag snackar som Jag snackar i norsk. Jag snackar som Eva. Hon säger k. För hon kommer från en liten håla. Hon kommer inte från Oslo. Nej, var kommer hon ifrån nu då? Nej, men alltså original menar jag. Alltså man hör ju, hon pratar ju sjukt annorlunda från de andra. Ja, men var kommer hon ifrån då? Men det vet väl inte jag. Bergen. Ja, hon kommer från Bergen. Jo, hon kommer från Men Bergen. de pratar ganska lite svenska. Det är lättare att förstå vad hon säger än... Skojar du med mig? Alltså när hon det är pratar, verkligen det lättare är att ett helt förstå. annat språk. Nej. Hon bara, kvar så här, man bara, no. Fast efter att kolla på den där serien, jag måste ju varit den enda i världen som bara trashpar till Nora och William. Men det tyckte Sara, sluta vara speciell, sluta vara unika tjejen nu. Eller unika tjejer, tvärtom. Fast jag har inte pratat med så många om Skam förutom nej, dig. men lyssna, precis. Sara, när du kollade på Skam, under tiden du kollade på liksom, när deras relation blommade upp, då tyckte du om dem. Men i slutet gör man inte det. Då hatar man. Då tycker man de är så fucking boring. Och man vill bara att de ska gå härifrån. Fast jag tyckte det var lite cute. Typ att hon var lite såhär svårflörtad i 2 episodes. Exakt, jag sa ju det till dig. Alltså hon är så fucking... Man bara, alltså, hon håller ju fortfarande på i sista avsnittet typ. Jag vet. Nej, alltså, man undrar vad som är grejen. Nej, alltså, jag satt och hon är den suraste lilla puppan av alla surpuppor. Jag fattar grejen, men liksom, hon ville ju uppenbarligen ha honom. Och hon var ju fett... Gud, hon var så jävla jobbig tycker jag fattar inte heller grejen med Vilde. Förlåt till alla som inte kollar på Skam. Okay. Men jag fattar inte heller grejen med Vilde. Att hon bara, ja, det visste jag väl. Nej, jag vet. Att men Vilde är ju lite helgon. Har du kollat 3D nu? Nej. Hejdå, 3D är ju den bästa. Men jag fattar ingenting om jag inte får ha subtitles. Men jo, alltså sorry, jag lovar. Men fucking norsk subtitles kommer inte ens upp. Jag förstår inte. Förlåt, du är ju dålig på norska. Jag glömde det. Ja, men då kan det vara lite tufft. Okej, så du kollar på NRK utan subtitles? Nej, jag kollar ju med. Ja, men det kommer ju inte upp på mig. Norsk text? Jag ringde ju till med dig och bara, hallå. Just det. Vad gör du? Hur gör du? Sen Kvarser. Oj, den där nygningen. Kvarser. Nu gör ju Sara Larsson då handgester ut i luften. Med. Ja, för alla blinda som är på vår konsert. Exakt. Bara syntolkning till vår podd. Tolkning också, inte tolkning. Syntolkning, men jag kan snacka norsk. Nej, det kan inte det. Nej, fast det enda man vill just nu det är att dra till Norge och få sig en liten drittsäck. En liten drittsäck. En liten drittsäck med fan en luremus. Ja, en luremus. Älskling, vet du vad en luremus är? Ja. Vad är en luremus, älskling? En liten teaser, var inte det? Jo. Någon som är en liten... Åh, vad du är äcklig! Fy fan vad du är äcklig, what the hell? Det där var Olivia Gatto allesammans. Nej, men min petpil. Kan man inte säga det till... Jag brukar säga om... Alltså jag sitter så fucking obekvämt. Jag vet inte vad jag ska göra. Alltså jag vet verkligen inte vad jag ser här bekvämt. Jag har ett tips till dig. Ja, men kommer det? Du kanske ska ändra position. Ser du, den är men du, min kompis, jag har en tips till dig. Kolla, du ser den här. Jag vet, jag tänkte det någon gång. Du ser den här? Okej, jag gör det. Ta den, du vrider på den så här. Men den är redan jättevriden. Inte den, skoja! Skriva tillbaka den. Skriva tillbaka den! Zara och Olivia mäckar på kontoret. Alltid, bror. Du vet du.
Sådär. Men gud, vad jag inte tycker fast den får life. Så. Vad bekvämt jag sitter. Jag har även på mig en mössa idag, vilket är väldigt olikt mig. Är det det? Man kan tro att det är julpynt i taket, men egentligen är det bara en massa lampor som inte har en skärm runt om sig. Haha. Tillbaka till julen då, för det här avsnittet kommer ju släppas på torsdag, alltså om 2 dagar, det är tisdag idag. Och sen nästa vecka, då har julen redan varit. Det är julafton på lördag. Hur känner du inför det? Jag har ingen julfeeling. Men alltså, vad är julfeeling då för dig? Nej, men man är lite pirrig, man ser fram emot Nej, det. jag har inte heller känt så överhuvudtaget det här året. Och jag har alltid känt så. När jag säger god jul till folk så här, om jag har handlat någonting någonstans. Gud, Och så jag bara, har inte gjort det ens. jo, så bara god jul. Jag tycker det är julveckan. Man ska kunna säga god självklart. jul till folk. Ja. Då tittar folk på mig lite snett och bara, vad menar hon? Det är Nej, jag tror ljuger du? Nej. Alltså jag tror jag har varit så här, 2 personer som bara, tack. God Men jul, alltså, när jag var tillbaka. liten öppnade jag ju mina julklappar innan julafton. Alltså odiskret. Alltså jag öppnade dem och sen tejpade jag typ fast dem Fast igen. vem gjorde inte? Ja, okej, skönt. Gud, jag trodde verkligen du skulle ge mig en dömande blick där. Nej. Nej men precis, men inget sånt har det varit de senaste åren. Min mamma, när hon flyttade ihop med min pappa, skulle de fira första julen tillsammans. Och så hade de så här, lite julklappar under granen. Hade köpt till varandra. De skulle bara fira julen tillsammans. Så sa mamma till pappa dagen innan julafton, kan jag snälla få öppna ett paket? För att det är nämligen så att jag alltid fått göra det för min familj. Och pappa kollade på henne och bara, nej, det skulle jag inte tro att du får. Nej, icke paket på innan julafton. Åh nej. Och mamma blev jätteledsen och sa, men jag har alltid fått göra det här. Alltså även i vuxen ålder. Jag har alltid fått öppna ett paket innan julafton. Och pappa var superbestämd. Och bara, nej men det går inte för sig. Du får inte öppna några paket, det är inte julafton än. Så gör vi inte här. Nu är det ju vårt hus. Vi ska inte öppna några paket innan jul. Och mamma började ju grina loss. Nej. Jo. 30 år. Nej, vad sjukt. Och bara, men min pappa och mamma lät mig alltid öppna paketet. Men vadå, sen när hon var 29, var hon hos dem dagen innan julafton då öppnade ett paket? Ja, I suppose. You suppose? I suppose. Yeah, you suppose. Eller att hon hade pojkvänner innan det som Agneta, självklart ska du få öppna ett paket om du har gjort det under hela din verkligen. uppväxt. Men pappa var så här, men är du dum eller? Nej, det får du inte. Så det är också typiskt pappa. Och så mamma där gråter och han är ju den tjorvigaste människan jag känner. Alltså om han har bestämt sig att det är nej, då är det nej. Det där är lite kul. När får man öppna paket i din familj? Efter Kalle Anka. Men vissa vad gör har ju folk? så att det är typ sent på kvällen. Alltså så här vid 9 typ. Efter man har suttit där och ätit jäkla bord hela jävla kvällen. Sen är alla lite fulla så. Men vi firar ju oftast bara med mamma, pappa, syster, farmor, pappas farbror. Är ni en liten släkt? Alltså vi är en väldigt liten familj. Men de har ju sina egna familjer nu. Alltså mina kusiner. Och bor inte i Stockholm. Ingen bor i Stockholm. Och då öppnar vi paket och går ganska fort. Ja. Och sen sätter vi oss och käkar och sitter vi kvar där och snackar om saker och ting. Slutar oftast med att vi övertalar pappas farbror att skriva ett testamente. Och då får han dödsångest. Han vill inte alls prata om sitt testamente. Nej men det kan jag ändå tycka är rimligt, eller? Jo. Så det är det vi gör. Fast jag känner verkligen i år att jag önskar mig absolut ingenting. Om jag önskar mig någonting, då kan folk gärna köpa ett flyktingpaket till mig. Verkligen. Det är verkligen så jag känner. För vad ska jag önska mig av min stackars syster? Jag önskade mig en tavla, en fin målning i födelsedagspresent. Och det fick jag. 2 stycken till och med. En som föreställde 2 grisar. Som hon hade klippt. Det var det roligaste. Hon hade klippt ut små ansikten på oss. Nej. Så att ena huvudet då, mitt, det var jättestort. Alltså fotografier. Och Hannas huvud var pyttelitet.
Va? Det kommer från samma fotografi och jag råkar stå längre fram på kortet. Oh my god, vad Alltså kul. närmare kameran. Oh my god, så mitt huvud är mycket större. Oh, ja. Har du bild? Nej tyvärr, men jag kan ta det ikväll. Ska lägga ut det på Instagram. Det är alltså, jag uppskattar på teckningen kanske 5 centimeter. Och Hannas huvud kanske är en halv. Fast griskropparna är lika stora. Så det är så här, grishalsen är typ större än huvudet på Hanna. Fy fan vad roligt. Den gjorde en jättefin där vi står och håller handen och kollar på en solnedgång. Och det är väldigt abstrakta kroppar. Och sen så är det ett Z på ena revbenet. Och när jag såg den så var jag så konfunderad. För att människan som hade Z på sig var längre. Mm. Och jag var så här, jag är kort, Hanna. Ja, verkligen. Och det var då som hon drog upp sin tröja. Och bara, men jag har tatuerat in ett Z på mitt revben. Det där är så himla fint. Jag vet, min lilla Nanna P. Så hej då tatueringsoskulden till henne. Hon har nu mitt namn, inte än, min bokstav på sin kropp för alltid. Mm. Det tycker jag är fint. Så nu måste jag göra ett H obligatoriskt. Ska du göra på samma ställe? Förmodligen ja. Då har jag 2 chain tattoos. Med mina bästa tjejer. Mina bästa tjejer. Men alltså vi var ju nära på att tatuera oss här. Gud vad det hade varit roligt. Gud vad det hade varit kul. Det hade varit fest på spyan för dig och Mikaela. Och efter det hade vi ju kanske fått några glas för mycket så att säga. Och vi ville verkligen vi fick för oss att vi skulle åka hem till någon och tatuera varandra. Det hade varit litty in this bitch. Ja, jag vill verkligen tatuera någon gång. Vi måste tatuera varandra. För att min tanke var ju då att jag givetvis skulle göra ett H. Det var ju min plan. Och sen så skulle jag göra en tatuering på dig, du skulle göra en tatuering på mig. Det hade varit otroligt roligt. Sen vet jag inte hur mycket jag hade litat på alla. För vi bara, alla gör en på varandra. Det är så här, det hade ju varit. Så vaknar man upp och bara, verkligen. vad är det här? Alltså, Verkligen. för jag var litty. Jag var också litty. Jag var så litty att jag var... Alltså du vet, när man är så litty som man bara typ står rakt upp och ner. Ja. Och bara, jag kan inte ens dansa. Alltså Men vi var litty som få. Men dock så kunde jag ändå tänka att nej, men om vi gör det här, vilket jag trodde vi skulle göra. jag var taggad. Så skulle det ha blivit på fötterna, för det bryr jag mig fan inte om. Ja, sanningen. Alltså några på sidorna, så vi Men har ju det är redan våra delfiner liksom. Verkligen. Oh my god, som att du ska smutsa ner dem med massa andra obetydelser. Fast din är ju redan smutsig, så att du har lovat att du ska göra om det. Men det hade jag kunnat göra också. Jag tog hand om min jag tänkte på det igår faktiskt. Jag bara, gud, då hade hon faktiskt kunnat göra om den. Fast varför blev min så ful? För att du inte tog hand om den. Jag vårdade verkligen min. Jag smorde in den och... Men det gjorde jag också. Nej, du var så här, en liten skorpa kliade typ. Jo. I know you. Nu ljuger du för. Nu ljuger du för svenska folket. Men du har fyllt år. Jaha, fyllt år, jag är 19. Du är 19 nu, hur känns det? Jättejobbigt. Varför då? Fruktansvärt. Jag känner inte igen mig. Känner inte igen mig alls. Det var sjukt kul att fylla 18. Just eftersom det är inte så kul att vara 17. Nej. För 18 är ändå så här, okej, 18 var gulligt. Man är fortfarande liten. Alltså det är lite klapp på huvudet när man säger att man är 18 till folk. Man är vuxen fast man är ett vuxet barn. Jag vet inte om man skulle säga att man är vuxen. Nej, men legalt så är man ju det. Legally. Ja. FN räknar mig inte längre som ett barn. Och inte Svea rikes lagar heller. Men jag tyckte det var... Jag känner inte igen mig. 19. Nej, fy, usch. När står jag 20? Ja, det tycker jag är lite ångest. Alltså för mig är det fortfarande... Jag går ju i gymnasiet fortfarande. Du går också i gymnasiet fortfarande. Det känns faktiskt lite jobbigt, tycker jag. Men sen så kanske jag infinner mig i att vara 19 ganska snabbt. Men jag tror också för att jag hade inte förväntat mig att vara här när jag var 19. Jag tycker 19 är gammalt. Alltså jag tycker 19 är så här... Men jag hade förväntat mig mer.
Hur är du? Men jag hade det. Sen är allt är ju relativt. Jag menar, mitt album är inte ens ute. Det är så här. Men hur kommer det sig? Ja. Alltså, har inte du varit klar väldigt länge? Jag får mig att du sa det redan i somras typ. Ja, men sen så har vi bytt ut massa låtar. Nu är det klart, det ska ju släppas i slutet av januari eller början av februari. Men du förstår vad jag menar. Alltså, man hade ändå en vision om att turnera arena-turné i alla fall i det här laget. För jag menar, när jag fyllde 11 och efter jag var med i Talang, då hade jag någon slags livskris. För att jag bara, jag är misslyckad. Och man bara, du går i 5:an. Verkligen. Men det är det jag menar också, du är 19, Sara. Du har precis fyllt 19 också. Ja, men 19, det är fan gammalt in the popstar world. Det är inte, det är inte gammalt, fast det är inte längre så wow, you're so young. Nej, jag vet, det där förstår jag. Vadå, det går ju pissbra för dig liksom. Jag vet, men det känns läskigt. Det känns jätteläskigt att växa upp. Tycker jag också. Usch, nej, men det här vill jag inte prata om ens. Varför pratar vi om det här? Det här tycker jag är bara jobbigt nu. Nu vibrerar i fittan här. Är det du? Nej, verkligen inte. Men var är min telefon? Var är min telefon? Var är min telefon? Nu har det ringt 2 personer, nu får ni fan ta det lugnt. Vem är det som ringer dig sådär? Hej, vi poddar, hörru. Poddar du? Vi poddar, va? Jaha, minsann. Ja. Nej men hej Julia. Hej, hur mår ni? Vi mår så bra så, hur mår du? Jag mår bra. Vad gör du? Jag spelar Sims. Ja, men det är Oh my klart God, du det är gör. klart du gör det. Fy fan. Vi kollar Downton Abbey nu. Men hör sen då. Ja, jag ringer dig sen, bror. Jag tycker inte att samtalsämnen har varit flowen alls. Okej, men ursäkta mig för att jag försöker fucking komma med en fucking Hallå, kan podd. inte du komma och krama mig? Nej. Jo, kan inte vi podda i samma mick? I 2 minuter bara. Okej. Jag tänkte att de borde ha filtar här. Hej, du kan ha benen där så att det blir... Gud, jag känner mig som tomten. Och hur önskar du dig då? Nej, men jag sitter som tomten. i knät. Jag bara, det här gjorde du aldrig med Noel, va? Nej, gud vad pervers. Nej, bara nej, Noel. Vad vet du om det? Ja, men här är vi nu. I samma soffa. Nu har jag lagt mig här i det här var Olivias knä. mysigt. Och jag ligger på hennes bröst. Som din lilla bebis. Och jag vill ha barn, Sara. Otroligt mysigt. Nej men Jo, sluta, jag min tänkte syrra på håller det. på sådär hela tiden. Jag Och vill, det är jag vill verkligen ha barn. Men du vet att ända sedan jag var liten, jag ljög ju på mitt dagis om att jag skulle få en lilla syster. Så att folk kom fram till min mamma och bara, grattis, vad kul, vi hörde om att du är gravid. Och hon bara, va? Nej. Ja, men Olivia sa att hon ska få en lilla syster. Hon bara, nej. Men du var ju en typisk en sån som ljög om att din pappa var brandman. Nej, nej, det är alltså inte sånt. Lite grövre grejer liksom. Alltså om man får barn, och sen så, det sorgliga var ju sen när jag kom ihåg att det var en kompis som kom hem till mig. Och hon bara, men var är hon då? Jag bara, hon är på babysim. Nej, just det där var med hunden. Jag ljög också att jag hade fått en hund. Och när de kom hem till mig så sa jag att hunden var på hundsim. Varje gång. Nej, det hände bara en gång. Men då sa jag att hunden var på hundsim. Men det är också jobbigt för att hur räddar man det? Nej, men jag tyckte att jag gjorde det galant. Jag bara, men hon är på hundsim åt det här liksom. Något problem? Men jag menar ju så här, om man skulle ta det längre. För tänk om det blev en bra kompis till dig som kom hon hem fler gånger och bara, hunden. Men sen gick vi på dagis också, det känns så här. Ja. Nej, men jag vill verkligen ha någonting att pyssla om. Jag vill ha en liten person att kunna krama och kunna ta hand om och köpa presenter till, köpa kläder till. Så du tror att, men det är precis en sån bild min syster har av att ha en bebis också. Men Sara, jag fattar ju att det är probs med det också, va? Alltså att det är jobbigt. Det är sena nätter, tidiga morgnar, sömnlösa nätter. Nu liknar du Hanna läskigt mycket. Nej. Alltså helt sjukt obehagligt mycket. Nu när jag kollar, oh my god, det är han. Men gud vad sjukt. Men gud, oh my fucking god. Men vänta, jag fick en psykos. Åh gud, det kommer tårar. Oh my god, jag fick en psykos. Men vänta, det var Hanna.
som... Fy fan vad Jag blir rädda! Vänta, det där var så jävla sjukt, Sara. Alltså ju mer jag kollade, jag bara, det är Hanna. Oh my god, vad obehagligt. Och så har du din jävla... Ni är lika, men alltså du är Hanna, men vad sjukt det här är. Men nu är jag inte. På nära håll är du så jävla lik Hanna. Gud vad det är så mysigt. Ja, jag tycker också det. Okej, Kanye har ju fuckat med er. Nej. Det har han ju. Vad har han gjort nu då? Men Jag har aktivt undvikit han 100%. Vadå, bilden med Trump har du inte missat? Nej, inte heller att han har färgat håret blont. Nej, av någon konstig och anledning. skägget blont. Men i alla fall där skägget, framme. okej, där går gränsen för mig. Eller egentligen kan det vara fint. Men jag kommer ihåg, jag såg den här bilden då. Jag bara, oh my god, han mår inte bra. För man såg att det var någonting annorlunda med honom. Sen så var det ju skägget och håret. Men jag bara, shit, han ser så jävla sliten ut. Då var det, alltså, det var bara att han såg annorlunda ut. Jag fattar. Men alltså, man såg ju också typ i hans blick, den är tom. Och typ han har så här helt blanka ögon. Men jag alltså... tycker det är lite hemskt att han, okej, fine, du menar att du ska ha en direktkontakt med presidenten för att prata om problemen som finns i Chicago och andra städer, I suppose. But you didn't even vote. Nej. Du röstade inte ens. Nej. Ursäkta? Mm. Plus att det är en sån jävla lam ursäkt tycker jag. För att det enda som sker när en populär artist, en inflytelserik artist som han faktiskt är, umgås med en sån som Donald Trump, lägger upp en bild, det här har jag tyvärr inte heller missat trots att jag har försökt undvika. Att Kanye lägger upp en bild där han har fått en signerad upplaga av Time Magazine där Trump var person of the year. Där han har skrivit "You are a great friend, Kanye" från Trump. Och bara yeah. Det enda som händer då, det är ju att Trump blir normaliserad. Verkligen. Att folk börjar tänka, ja men det är väl inte så farligt. Eller så här, ja men det är väl lugnt. Eller ja men det är väl inte världens grej. Det är det enda som händer tyvärr. Jag går inte på det här med att snacka om framtiden för Chicago. Det är så här, först och främst, tror du att Trump kommer lyssna på dig? Tror du det på riktigt? Och på tal om person of the year, oh my god, det larvigaste någonsin. Det var ju när han skulle köra sin lilla tackturné för att han är president runt om i landet. Och där han även nu berättar för amerikanska folket att han absolut inte tänker sätta Hillary i fängelset. Vad fan skulle han göra det för? Det var ju bara något han sa. Och då drar han då upp att han har blivit person of the year på Time och säger, back in the days då var det man of the year. Och alla bara, yeah! Så här, cheer our loss. Jo. Ja, jag vet. Och så bara, vad tycker vi om att det är person of the year? För det kan ju vara en kvinna också. Vad tycker vi om det? Och folk bara, typ. Va? Ja, han bara, men va? Jag har jättemycket kvinnor här. Jag har jättemycket tjejer här. Vad tycker ni om det? Vad tycker ni om person of the year? Kom igen allihopa, person of the year. Alla bara, Och så bara, vad tycker ni om man of the year? Och alla bara, yeah! Jo. Fy fan vad Och det är så här, först och främst, vem fan bryr sig? Jag kommer inte ihåg vem som var den sista kvinnan, men till exempel Filippinernas president blev ju person of the year, en kvinna. Ska hon vara man of the year då, eller? Va? Det är ju en tidsfråga förhoppningsvis. Homosexuell man blir president. Homosexuell kvinna. Så kommer Trump in en där queer emellan. person som blir person of the year kanske. Alltså, va? Vad är det som är så jävla svårt? Men vad fan pratar du om? Jag pratar om Time Magazines person of the year. Jag fattar Ja. det Ja. är jag med på. Ja. Och då säger jag, det är ju bara en tidsfråga innan en homosexuell man eller kvinna blir president till exempel. Men så menar jag då, eller det är väl kanske bara en tidsfråga innan en queer person eller en trans. Ja, men vad vill du säga med det? Varför ska det då vara man of the year? Men det tar inte så, vadå? Det är Trump. Fast Det är Donald Trump. det var därför jag kom av mig med homosexuella, för det är ju inget med saken att göra. Nej, men det är det jag menar. Men det är så här, han är ju stupid. Och att Kanye då ska hänga med honom och bara buddy, det gör att det här normaliseras. Jag kom på en grej. Det är bara det som sker. Alltså för Kanye har ju varit ganska fuckad ändå ett tag. Men det känns som att det är nu han har verkligen spårat ur totalt. Känner jag i alla fall. Ja, på dåligt sätt. Ja, på dåligt sätt, exakt. Att jag börjar så här
inte min business, men jag tänkte på det. Kom bara att tänka på det att det känns som att det måste ha hänt ännu mer med Kim. Också för att hon har gått under, alltså att hon fortfarande är så här, hon vistas inte ute. Alltså det är liksom, det finns inte ens paparazzi-bilder på henne. Det finns inte ens så här bilder när hon går från ett kontor. Alltså förstår du? Det känns som att jag menar, tänk om hon blev våldtagen liksom. De våldförde sig ju ändå på henne. Och självklart, det var ju alltså så här, de var ju säkert pissäckliga, men alltså what if, tänk om hon blev våldtagen liksom. Verkligen. Alltså, det är men så varför tror de inte sorgligt. hade velat gå ut med det? För att folk redan hatar den familjen, eller? Men alltså jag tror bara att det blir en så mycket större grej. Och jag tror, helt ärligt tror jag typ att hon hade nästan fått, det känns från vissa håll hade hon på något sätt kanske fått mindre sympati för det. Det är så jävla sjukt. Ja, det är så jävla sjukt. Jag ryser när jag säger det. Det är vidrigt. Men jag tror det. På riktigt. Usch. Jag förstår vad du säger. För det finns så ignoranta människor. Då hade det varit så här, hon satt säkert där med en liten klänning ändå. Eller bara hon var säkert, alltså förstår du, folk eller säger typ dragit sjuka upp, saker. eller typ dragit upp så här, hennes gamla sexvideo som är Verkligen, helt irrelevant. Som för att hon är absolut hon ber om med det på det. själv. Typ lägger upp bilder där hon har på sig typ bilder, vilket är så jävla nice. Hon har ju börjat så här, eller börjat, men hon hade ju för ett tag sedan så här, ingen BH. Hon bara lät brösten flöda liksom. Skitnice. Säkert någon som hade lagt upp en bild och bara hon vill ju, hon ber ju om det. Jag menar, människor är helt vidriga. Fast då hoppas jag att vår älskade feministliga som finns överallt i hela världen hade verbalt mördat de personerna. Absolut, men tänk med allt som händer. Vadå, det är inte ens hade det blivit så, det är inte som att det är något nytt. Nej. Sånt där händer hela tiden, varje dag. Så att det är alltid folk som... Slutshaming och victim blaming, det är inte ovanligt. Nej, verkligen inte. Nej, fy. Usch och fy. Och det självklart måste ju ens fucka då Kanye. Alltså jag menar, att om hans fru dels har blivit rånad ensam. Bara det är ju självklart hemskt att behöva gå igenom, och det är ju traumatiserande. Men om hon kanske då dessutom har blivit våldtagen eller någonting mer, alltså sexuellt liksom. Det är klart att det är svårt. Det här är enbart spekulationer. Jag tror inte det hade självklart kommit ut på något sätt. Men hur då egentligen? Alltså den familjen, det känns ändå som att när det väl kommer till saken så är de så här. Alltså de är som musslor. Alltså, men förstår du att det är så här, de är ändå sjukt. De delar väl med sig av det de vill att folk ska se. Precis. Och jag känner i alla fall det själv om jag försöker sätta mig i Kim Kardashians skor. Alltså att jag kanske inte, jag hade nog inte tyckt det var så jävla kul att säga att jag blev våldtagen. Fast när fan är det kul att säga det? Nej men okej, fel ord. Fel ordval. Kul, absolut inte. Kul, det är det ju aldrig. Men jag menar bara att jag tror liksom inte att det hade... Alltså det känns som att det är en helt ny kategori. Men det är liksom en häxjakt på henne, bara att hon existerar. Alltså det sticker så mycket i folks ögon. Jag backar alltså Kardashian-tjejerna till 100%. För att jag tycker det är så här, men lever ert liv. Förutom när de ska vara så här, men kan ni chilla med era cornrows liksom. Verkligen. Och typ bara, men ta av i grillsen. For real. Eller när Kylie hade durag. Man bara, vad gör du med en durag på huvudet? Ta av dig din durag. Alltså, kvarser. For reals. Nej, men det känns bara som att i den här världen, det här är ju sen gammalt. Så tycker jag i alla fall att kvinnor ska stötta kvinnor oavsett. Alltså tyvärr vet jag många som inte har anmält saker. Ja, jag vet. Man förminskar det ju så himla mycket. Bara, men fast jag sa ju ändå. Alltså sådär. Nej, men jag tror ändå att jag alltid så här, men gud, skulle det någonsin hända mig så skulle jag göra så här. Det är klart alla säger så. Ja, så säger man ju. Men sen så självklart när man är i situationen eller kommer nära den så alltså, tänker man ju helt annorlunda. Man får ju ett helt nytt perspektiv på saker liksom. Jag tycker det finns för lite stöd när det kommer till det där. Fast jag tycker vi ska prata, för det första tycker jag att vi bör prata om det här så mycket mer i skolan. Alltså i skolorna, börja tidigt, börja i mellanstadiet.
Alltså någonting jag skulle önska så mycket, alltså att det blir en förändring på, det är ju så, sexualkunskapen. Ja. Nej, men alltså, jag vet inte med dig, men min sexualkunskap, vad jag kommer ihåg, var i alla fall så. Först och främst, killarna blev fördelade, eller killarna och tjejerna blev fördelade. Liksom, tjejerna går hitåt till den läraren, killarna går dit till den läraren. Nej. Jo, vi hade det inte tillsammans. Och det enda vi satt och pratade om, det var mens. Och hur man gjorde med en tampong. Nej. Jo, och det killarna satt och pratade om, det var typ snusk. Liksom, att de satt och bara alltså sådär. Hur många gånger runkar du? Ja, typ sånt. Och det är så fruktansvärt Men först problematiskt. att separera på människor i Det är ju klassen. också helt galet. Men det är också så här, varför gör ni sex till en stor grej? Exakt. Som att det är så här, killar för sig och tjejer för sig. Ja, och det blir en fnissig stämning. Det blir ju alltså, det blir lite så här, gud. Lite... Fast det blir ju bara eftersom att man har gjort sex till världens största Ja, grej. men det är ju det jag menar. Men det är så sjukt att lärarna är likadana. Alltså att till och med lärarna typ är jag vet jättemånga personer som har sagt att deras lärare till och med var obekväma när de pratade om det. Att det blev liksom ingen snack om det. De satt typ i 5 minuter och sen bara, ja, ska vi gå vidare? För att egentligen är det så här, ja, titta, här är en penis, här är en vagina. Och så här får man in en tampong, så här sätter man på en kondom. Det här är... Men varför ska man fördela kön? Alltså, Ja, men verkligen. Nej, men det här är det är väl för alla att veta. smittsamma könssjukdomar. Så här har man sex, penis i vagina. Sen finns det ju lesbiska och homosexuella och bögpar då. Så att då... Men får jag fråga, varför ska man ens ta upp hur man har sex? Varför pratar man inte om, alltså... Nej, men det är det jag menar, att säga, okej, men come on. När har man sexualkunskap? 8. Det är så här, vi vet nog hur sex går till. Ja, men det... De viktigaste ämnena, det är ju precis det här med, vad gör man om man blir våldtagen? Precis. Vad gör man om man blir utsatt Och för det är för ett sexuellt alla övergrepp? att lyssna på, inte Ja. bara för tjejer. Nej, Det är ju- inte bara sånt för där killar sitter ju heller. Nej, men jag menar, sånt där sitter ju tjejer och pratar om. Alltså, vilket är så sjukt. Alltså, Då är det så här, hur ska man undvika att Exakt. bli våldtagen? Hur tjejer? ska man göra när man har blivit våldtagen? Inte fan sitter de och lär killarna att hålla i snoppen. Sätta på en liten... Alltså jag blir galen. Jag tycker det är hemskt. Jag vet. Alltså det är så skrattretande tycker jag. Ja. Att det ser ut så här på riktigt, det är så jäkla sjukt. Ja, verkligen. Det känns ju som att vi sparkar in lite öppna dörrar här. Ja, men det gör vi ju. Men När man pratar om det så... Men jag vet inte, jag tycker sexualkunskapen känns bara som att det borde bli en fucking förändring. Men jag vet i och för sig inte hur det är nu idag. Det var ju 8 som sagt. Men hur gör man då om man vill ha en förändring? Vem skriver man till? Jag tror att Politikerna eller? det kanske är bäst att elever tar tag i det och pratar med lärarna istället. Fast det är verkligen deras plikt. Det är inte deras plikt, men vad då politikerna? Men jag tänker, vadå? Jag vill att det ska ingå i I läroplanen? ja, på riktigt. Som att det inte är viktigt nog. Och bara, ja, men det där kan vi ta tag i sen. Men det är ju så tycker jag, det mesta i skolan är så här, när behöver jag det här? Varför inte jag lärt mig kan hur man inte folk betalar ta bort räkningar? fucking hemkunskapen och ersätta den Exakt. med till exempel det här? Gud, jag pratade om det här med min syster häromdagen. Alltså det vi fick lära Vad oss var du så här, ska kunna koka laga pasta. tomatsås. Nej, men jag kan inte komma på någonting jag faktiskt lärde mig där och bara, det här bär jag med mig idag. Också om jag vill göra en tomatsås, vet du vad jag gör då? Jag googlar Exakt. tomatsås. Exakt. Och sen kommer det upp ett jättebra recept för det. Det där är... Och syslöjd, vad fan syslöjd och träslöjd? Träslöjden är värst. Ja. Bara, jag ska gå ut till landet med Friggebo och göra en liten låda. Det är väl inte så jäkla svårt att hamra på en spik liksom. I en planka, om det är det man vill göra. Nej. Eller? Nej men du ska ju bort snart. Prisa gudarna för det. Men får jag fråga, du ska ju på en så här lyxkryssning. Men går man av? Ja, självklart. Ja, det gör man. Ja, men Okej. Men är det i Karibien? det kommer bli fett trevligt. Det kommer bli feta trevligt. Men jag ser bara fram emot att se lite palmer, se lite strand, se lite sol och värme. Och slappna av. Ja, herregud. Jag har ju trott att jag ska vara ledig då. Det har ju visat sig att det är inte alls.
Alltså jag har inte varit ledig en enda dag sedan jag kom hem. Jo, jag ljuger. Jag har varit ledig en dag och det var dagen efter min födelsedag. Men, nej, men det var kul. Det var faktiskt trevligt att det kom så mycket kompisar och firade mig och Mikaela som hade en gemensam fest. Jag fyllde 19, hon fyllde fina 25. Och det var kul. Det var lite konstiga folk som dök upp där i slutet. Alltså våra vänner då. Så man bara, jag trodde att jag inte bjöd dig. Men här är du ändå. Kul. Kul att du kom. Kul att du kom. Nej, men vissa har verkligen ingen skam i kroppen. Det är allt jag har att säga. Verkligen helt otroligt. Jag fascineras lite av det. Hur man kan... Ja, hur man vågar nästan. Jag glider in och bara, tjena! Man bara, oj, har du fått en liten invitation? Nej. Nej. Du skulle passa lite att ha en deckar... Alltså en serie typ. En deckarserie, film. Jag? Hur menar du? Du skulle vara en bra karaktär i en deckare. När du pratar, när du är Jon. Nej, men det är inte Jon. Jo, men det var Lydion. Det var Lydion. Så Jon kommer alltså. Det är oinbjudna gäster på hans egna kalas. Och han blir förbannad. Så himla arg att han drar därifrån. När han ser dem. Och blodet börjar koka. Och han blir förbannad. Och sen så tar han en champagneflaska och smäller den huvudet på någon. Det blir mord. Nej, men okej. Det blir mord. Blodet rinner om dina öron. Okej, men berätta. Kan du någon spökhistoria? Men mannen, jag fucking lyssnar på Creepypodden, den jag gör. Men mannen, det är inte jag. För jag är för lättskrämd för det där. Det var en gång ett stort hus som låg högst upp på en stor kulle. Vi går närmare. Vi kommer fram till en stor port. Den är mörk och glansig. Vi öppnar dörren och framför oss så finns det en stor stentrappa. Och när vi stänger dörren så ekar det i hela det stora huset. Vi går upp för trappan och kommer fram till en till stor dörr. När vi öppnar den dörren så står där framför oss en garderob. Vi hör att någon sitter där inne. Så vi går fram. På den här dörren så finns det en stor spegel. På den stora garderoben. Och du ser spegelbilden av dig själv i ett mörkt, stort rum. Ju närmare du går, ju mer hör du att någon sitter och fiskar någonting där inne. Så du öppnar dörren och där sitter Eva och säger, "Kvar sker?" Nej, men oh my god. Men jag har hört den där för en annan version. Men det meningen är att man ska skrika då. Att man ska först prata jättetyst. Eller så här, Nej. Ja, det är en stor. Och sen bara, Meningen är att det är ett fucking antiklimax. Det är typ såhär, så satt Pelle där och petade näsan. så hade Eva där och kvar sker. Kvar sker? Kul. Kvar sker? Hej, idag har vi faktiskt en sponsor. Det har vi som alltid. Precis som varje vecka så ligger ju Digster med oss idag. Och vi ska lyfta singeln All Night med The Vamps. Feat Matomoa. Feat Matomoa. Var inte han som gjorde All Things Back? Biggie remixen där. I want that all thing back, you know, won't you want me? Bra i alla Jag fall. älskar ju den. Den är härlig. Den älskar jag. För er som inte känner till The Vamps så gjorde de massa YouTube tutorials tänkte jag säga. Där de fixade ögonbrynen. Covers. YouTube covers med sitt lilla band Dora. Men nu så har de faktiskt släppt hela 2 album redan. Det är fan 2 mer än vad jag har gjort. De är stora, jag tvivlar på att ni inte vet vilka The Vamps är. Så det är kul att vi får ha dem i podden den här veckan. Varför inte sätta igång med en gång med låten? Jag tycker vi gör det. Jag med. Det är lika bra att göra det. Nu kör vi!
I've been up all night, no sleep, 'cause I feel